har 31, Andreas Sundberg och Victoria Sundberg. Lån har 32, Per Ahlstrand och Åsa Axén. 33, Peter Johansson och Ann Milhörsson. 37, Mikael Ekström och Katarina Ekström. 38, Leif Jansson och Monica Karlsson. 41, Niklas Sagenius och Kristina Sagenius Landau. Här kommer jag musik. Lycka till! Hela min kropp, mitt kött och min jord. Jag vibrerar av varje ord och säger. Hon är inte som andra tjejer. Nej, det här är någonting annat. Sofia, hon är speciell. Hon är varm som är kallt, sött och är salt. Är mycket mer än världen, allting i världen. Hon är allt för mig, jag så är det. Tänk om jag var hennes, alltså bara för en kväll. Åh, Sofie, går det böcka inuti? Ja, hjärtat bankar när hon går förbi. Åh, Sofie, ingen annan är som hon. Hon är mer än allt, hon är en på en miljon. Hon är en på en.